Det värsta som hänt på senare tid skulle jag vilja säga är det här med MeToo, där man inte vågar. Och det är det, jag tycker, jag har lämnat Uppdrag granskning så jag kan säga det, att det var fan vad det var tufft för de som gjorde det reportaget. För är det något man har beröringsskräck med, det är att granska andra journalister eftersom alla tycker och tänker och vill vara lika goda helt och hållet. Så här. Eller den här mässan till exempel. Nu står det så här då, temat detta året är då respekt, rasism, populism, MeToo och HBTQ-frågor. Och så har man en normkritisk manskör, vad det nu är, det vet inte jag. Men i alla fall, här är det ingen som ställer sig frågan, varför är inte Nya Tider här? Inte en journalist går in och granskar hur det här går till riktigt, hur man har gjort detta. I rädsla för att själv bli liksom nedsmetad i några jävla brunfärger, för att man har inte den. Däremot får liksom kommunistiska partiet få vara här och hylla Nordkorea, det är inga problem.